till det, Emma? Vem klappar du, Emma? Max. Ska du också klappa Max? Okej, var snäll mot Max, okej? Så jag var snäll och lugnt och så lugnt och mjukt. Bye bye, Max. Ge Max en puss. Emma, vad fick Max? Fick han en puss? Uh-oh. Fick Max en puss, Emma? Ja. Yeah. Kan du säga puss? Vad hör du när du säger puss, Emma? Boll? Ska du hämta bollen? Okej, bye bye. Hej då. Kan du vinka? Hej då.